Måla med Sphero med hostpedagogen. Ett tips när man målar med Sphero är att man använder en ram. Vi använder Sphero Bolt, men det funkar även med Sphero Spark som är vattentäta. Det här behöver du. Vi använder uppsågade träbitar som vi sedan skruvar ihop, men det går även bra att spika ihop för att skapa ramen. När du sedan är färdig lägger du ramen på en flyttkartong och ett papper under ramen. Vi använder oss av appen Sphero Edu, men det funkar även med appen Sphero Play. Häll på färg. Se till att sprida ut färgen över hela pappret, men inte för mycket, för Sphero ska också göra jobbet. Sen är det bara att köra runt. Ramen gör att Sphero inte åker ut på oönskade ställen, såsom golv eller liknande. När du har kört runt och konstverket är färdigt så är det bara att lyfta på ramen, klippa bort ditt konstverk och lägg nytt papper under och är redo för att skapa nästa konstverk. Ett annat exempel är att använda en rockring som ram. Här höjer vi upp rockringen med hjälp av rörisolering. Börja med att skära några bitar rörisolering som ni sedan sätter runt rockringen. Det här gör att inte Sphero åker utanför rockringen ifall den har hög fart. Lägg ett papper under och så tejpar ni fast allt. Häll på färg igen. Tänk på att använda vattenlöslig färg för att ni enkelt ska kunna rengöra Sphero efteråt med hjälp av vatten. Här kommer ett litet rengöringstips. När ni är färdiga så lägger ni Sphero i en ball med vatten. Kör runt Sphero med full fart. När ni kör runt den så kommer Sphero rengöra sig själv